Så sent som 1960 saknade 30% av de svenska bostäderna egen toalett och det rådde dessutom stor bostadsbrist i landet. 1963 lovade statsminister Tage Erlander att 1 miljon moderna bostäder skulle byggas under 10 år. Det var själva miljonprogrammet. En satsning som alla politiska partier i riksdagen enades om. Det sträckte sig från 1965 till 1974. Under dessa år så byggdes det mer än 1 miljon bostäder inom ramen för detta program. I filmen får vi bland annat se hur byggandet industrialiserades allt mer och hur man byggde med färdiga betongelement som göts i fabrik och transporterades ut till arbetsplatsen. Där fogades de samman likt en jättelik byggsats. Det byggdes till och med färdiga badrums- och köksmoduler. Det mesta monterades redan på fabriken och modulerna behövde sedan bara lyftas på plats och anslutas till vatten, avlopp och el. Miljonprogrammets bostäder anses av många vara en av de viktigaste satsningarna i Sveriges moderna historia. Ett kulturarv som är resultatet av en samordnad prestation av både stat, kommuner och byggbolag. Från att ha varit ett land med Europas sämsta bostäder på 1920-talet hade Sverige fått Europas bästa bostäder på 1970-talet. Vi hade ju egentligen haft ganska högt bostadsbyggande under slutet på 30-talet, men ändå också såg vi i början på 40-talet att det fanns ett bostadsunderskott och det fanns en stor arbetskraftsinvandring till Sverige och ganska stor trångboddhet. Så man behövde få fart på bostadsbyggandet, så att det här var ju ett statligt initiativ kan man väl säga för att få fart på bostadsbyggandet och också få fart på välfärdssamhället. För jag skulle säga att miljonprogrammet var kanske lika mycket ett arbetsmarknadsprojekt som det var ett bostadsbyggeprojekt. Men hur gick det till? Hur finansierades miljonprogrammet? Och vad blev resultatet? Det ska vi undersöka i den här filmen.